Ja, ibland börjar romanfigurer leva sitt eget liv. och Det är i allra högsta grad så eh, i det vi ska prata om nu. Jag tror snart inte det finns någon som inte har läst eller hört talas om romanen Egenmäktigt förfarande, denna juridiska term. Som ju handlar om, eh, den handlar alltså om Ester Nilsson som förälskar sig i konstnären Hugo Rask och hon ger sig inte Ester och denna konstnär Hugo han är ganska sådär, ja, behandlar henne rätt illa tycker jag. Men jag ska, man kan ju tolka hur som helst men han vill på olika sätt så använder han henne när han vill och blir bli av med henne när han vill. Och, eh, nu kommer nästa roman om Ester Nilsson och då är hon Rinna, och den har hållit mig vaken också kan jag säga. Välkommen hit Lena Andersson. Tack. Jag tror att jag hörde dig säga att 2000 kanske du tänkte att den första romanen skulle sälja. ungefär och Nu är du uppe i över 200 000. Va? Ja, det är sålda. Då, så är det biblioteken, och ja. utlån mellan människor. så Det är väldigt många mer läsare. tror jag till och, med. Ja. Och, och Då är det ju eh, intressant också att plötsligt... Så är, nu har du kommit ut med en ny roman som är, är minst lika bra tycker jag eh, och som också är en fortsättning på Ester, eller Esters liv också. där hon älskar men nu börjar... Plötsligt den här boken, Egenmäktigt förfarande, den börjar leva sitt eget liv. Ja, den har, den har ju på något sätt aldrig riktigt dött. Men den fick väl ändå ett nytt liv igen här om veckan Ja, kan man väl säga. att ja, I samband med att den här nya kom ut. Då. Hugo Rask eh, fick plötsligt en verklig figur. I alla fall påstod han att det är honom det handlar om. Ja, det är fascinerande. Det är många som har känt igen sig i, i Ester och Hugo under det här mm. året som jag har varit ute och pratat. Påtagligt många och vilket är mitt syfte att göra det här allmängiltigt. Jag är intresserad av det här problemet jag skriver om i de här två böckerna. Mm. Alltså, olika aspekter av kärlekslivet. Det, det, det är in, inte av individer just för att det, det är allmängiltiga fenomen. Mm. Så att, för mig är det här är helt främmande. Jag, Esther Nilsson är ju till exempel inte jag då, så att det blir lite konstigt. Nej, och det var, Varför tror du att alla direkt kopplar det så till dig till att börja med. Därför att vi är så vana att göra såna här självbiografiska läsningar. Man undrar omedelbart... vad kommer det här ifrån. Vi har ett behov av att läsa in. Person, personfrågor det är lättare att fundera på en, en, en fenomen och principer och vad det handlar om. Det, är mycket mer, det kräver mycket mer eftertanke och det är mer komplicerat. Så det tror jag och sen så klev Roy Andersson som nu är aktuell och kommer faktiskt hit imorgon är prisbelönt och så kliver han fram och säger det är jag som är Hugo Rask och så säger han också samtidigt att han inte har läst boken. Och då blir det en ny diskussion kring den bok som ändå många tittare har, eller många läsare har ju tagit till sig den som sin egen så får han plötsligt ett ansikte. Mm. Är det bra eller dåligt sådana här uppmärksamheter tycker du? Det vet man väl aldrig för en efteråt, men jag... Jag vet inte. Jag tror väl inte att det är så bra egentligen för, för läsningen eftersom man bildsätter då mm. en bok, och eftersom det inte stämmer. också med, med att, Det att här jag har är skrivit, fiktion, upprepar om, ja, du. Ja, ja det upprepar jag därför, att det, därför att det är fiktion. Mm. Och, så att det, det det är väl inte så bra, men det, det, det är för att man tar bort den här allmängiltigheten och naglar fast det, mm. vilket gör det mindre intressant. Då, kanske, eller man försöker väl göra det mindre intressant. Kanske, till och med. Fast Det är ju spännande med dig. Om man har lärt känna dig i dina kröniker -idén, så är de i DN där jag har sagt någon gång till det tidigare det är underbar hjärngymnastik. när man vaknar man fick läsa om ibland hur du tänkte spännande väldigt intellektuella filosofiska resonemang och så här skriver du om kärlek och person och förälskelse med hetta och glöd och det är liksom som om de, och det är ju lite grann ester också för en känsla av det kan man inte låta bli att fundera kring att det bor, båda de här känslorna bor i samma person Ja men tänk om det är så här då att Jo men det är ju riktigt att att naturligtvis lånar saker av mig Så, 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 så gör jag alltid när jag, ut, jag lånar ut fragment och infallsvinklar Det gör jag i alla mina böcker Jag, menar, jag finns även i, i den här Osama bin laden Historien. just det som vi kan säga som alltså, inte alls har <laughs> fått någon uppmärksamhet slutspelat som kom före eh, så att jag finns där och finns inte det, det är liksom det det, det det är ett speciellt fiktivt sätt att skriva men eh, jag skulle nog säga att det intellektuella förhållningssättet som jag har i mina och filosofiskt borrande det, det kräver stor passion för, för frågor och problem och ämnen så att jag skiljer inte så mycket på dem där det gäller bara att veta när man ska vara när, när känslorna ska ha när de inte ska ha det och hur mm. man ska hantera de via förnuftet. Mm. Då undrar man lite hur har du hanterat känslorna kring att det plötsligt är en person som tar på sig rollen som Hugo Rask och, och som dessutom pratar om dig, ungefär som att du var Ester? Ja, Det är lite märkligt att, att, att uppleva det. Att läsa i tidningen på det sättet. Om... Är du bra på att hantera sånt? Ja, det är väl intressant att se... hur... hur... Hur man klarar av det. Det är kanske är karaktärsdanande. <laughs> eh, jag, jag själv pratar inte om, om privatliv på det sättet. Så att, eh, och jag, har ju, jag har skrivit en, en roman och eh, två romaner nu om de här temana. Och, eh, de tycker jag finns mycket att prata om. Mm. för att jag just har gjort det här är ett fenomen för mig och problem som jag försöker bo bo undersöka. Jag hittade en vad du har sagt i en intervju som jag tyckte var spännande när jag läste den här boken om innan Ester. Och det är när Du berättar själv att du har haft djupa reflektioner över ditt eget liv. säger du Som ung så var du, som de flesta oerhört oexistentiell. Säga, du säger själv att du bestämde inte över ditt eget liv. Du lydde. Mm -hmm. Och så hamnade du i en kris, berättar du. här. Du gick på skidgymnasium och, och vantrivdes. Och så plötsligt, så i den här krisen, beskriver du att du fick tag på att nu vill jag bestämma över mitt liv. Det är lätt att säga, men mm. det du beskriver är att, att du, du var tvungen att gå lite sönder för att förstå att nej, nu måste jag bestämma själv. Ja, det där var ju, minns jag inte att jag har sagt, riktigt, men det stäm, jag känner igen det. Så, mm. det um, så var det verkligen. Får jag att, citera vad du sa? här? Mm. Jag tog konsekvenserna av min egen ångest, och det har blivit min ledstjärna. Numera lever jag nära mina känslor och gör det som måste göras även om det kostar på. Mm. Nej, men jag är väldigt noga med att det är jag som styr i mitt liv. Mm. Att inte vara fjärrstyrd, att inte göra saker för att andra vill. Eller för att... Det gör man ändå, hela tiden i det lilla. Men ändå hela tiden då känna av att nej, nu är det inte jag mm. som vill det här. riktigt utan nu gör jag något. Alltså att man är nära sina förnimmelser. Att man... Stanna upp lite. Ja, och, och betrakta dem och är helt ärlig mot det. det. här vill jag egentligen inte. Och så kan man då titta på det. här. Vad, vad man, händer Kan man är väl lite både och Ibland måste man. Är man inte mer än människa i till lags för att bli man älskad? Man måste det, omfikt. för att man blir outhärdlig annars också, mm. men då, då kan man i alla fall se att nu är det det jag gör. här. Och så intresserat titta hur gick det, det gick det till och hur ska man göra för att inte göra så. För, Utan att såra andra eller eh, vara otrevlig på något mm. sätt. Då. För då kommer man ju in på den här älskarinnerollen har ju beskrivits i evigheter, i litteratur, i filmer och på olika sätt. Och det är ju ofta en ganska klassisk beskrivning av någon som är ett offer på många sätt. Det vill säga att man är offer så vidare att man kan inte styra över den här gifte, gifta mannen, då, som, är, som bara kommer när han har lust och så vidare. Mm. Och det är ju så delvis också i den här romanen, men inte bara för precis som förra gången så är ju inte Ester ett offer heller. Bara hon ibland är hon ju det. Ja, ibland. Nej, precis, och till slut undrar man nog i den här boken vem det är som egentligen <laughs> styr och inte alltså den här Olof är ju som om han inte kan styra sig själv heller. Han är som man kan man väl säga då. Mm. Och Ester grubblar ju Boken igenom över vad som egentligen får honom att fungera. som Han gör och mm. inne på hjärn, hjärnans reptil, primitiva funktioner. Och allting. Så att, men Älskarinnan i kulturen är ett väldigt intressant mm. fenomen. Alltså i, I film, inte minst. där det är, väldigt renodlat ofta att hon är, eh, det är passionen, och sen blir hon jobbig och så ska man göra sig av med henne. Mm. Och Då behandlar man henne som skräp. Mm. Och... I början, det som är så spännande i början... blir mm. outhärdligt för den här mannen. sen på beslutet. Ja, och, då, då, precis, och då, ska han, då, då förnekar han henne. Eller, eller hos bordellen skjuter han henne eller har ihjäl henne. Mm. Det, det, är, det, det är som fasta arketyper. Och väldigt kort, då, för de som inte har läst den här boken eh, ännu, så, så är det ju Olof Sten som är en... Eh, halvbra skådespelare, i min tolkning. Mm. Eh, och Ester, som är oerhört intelligent, bright och smart och skriver en pjäs som han eh, ska spela i. Och sen uppstår det då en st väldigt starka känslor. Person tyckte jag, men jag vet att du har valt att kalla det för älskelse. Ja, det är nog för att passion används på ett sätt som är att man kan avfärda det. Som att man är, är psykotisk och konstig. Det okay. ja, brukar avfärdas lite. Det var ju man bara tar inte på allvar. går avfärdar ju Esters med att det där var bara passion. Han säger det om sig själv också. Att, nej, då är det liksom inte något viktigt. Utan det är något som blåser över. Och deras förälskelse för Ester är ju absolut ett förstadium då till kärlek men man måste ju då börja träffas och få lite lugn och ro någon gång och det är det hon längtar efter hon kan vi inte bara komma igång med det här nu för att Olof är uppenbart intresserad men han är också uppenbart ambivalent. Han är väldigt tydlig med sin otydlighet. Mm. Men han, han det blir också det här märkliga spelet som ju alla kan känna igen sig i tror jag. Även i en relation eller i början av en relation som sen kanske blir någonting. Det är ju det här att den som har makten är den som drar sig lite undan mm. och inte visar så mycket känslor jag bryr mig inte så mycket. Mm. Då får man makt över den andra. Det är hemskt att likgiltighet är makt. Spelad eller inte, det mm. är ett maktmedel. Mm. Och det, det vet ju människor från alla förhandlingar, jag menar fack, fackliga förhandlingar och allting. Att Vill man ha någonting som den andra kan ge en så är man i underläge. Mm. Och då får man hantera det på olika sätt, äh, låtsas om det eller inte. Ester gör ju allt för att komma bort från spelet mm. mellan dem, för hon vill att de ska leva i sand. Mm. Kärlek då. Men sen drar hon in i samma spel och förstår ja, hon... att om hon håller sig undan lite ja. så kommer han. Precis, det är en folia alltså, dö. De, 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 det, det är verkligen två böcker om två relationer. Alltså, mm. man blir till i relation. Det är inte man är inte på ett visst sätt. Man blir i relation på ett visst sätt. För du har sagt att du vill utforska det här mönstret som Ester har. Mm. Och vi nu tar Ester som och De här männen har också. Och, de männen, och det är lite intressant att jag också nu säger det. För att det är ju fokus är ju på Ester väldigt mycket. Mm. Men männen, om vi ska titta på dem då. Ja, alltså jag är intresserad av Esters mönster också. Men det, det, det krävs från det relationsromaner så krävs det ju att det finns någon där som hakar i där mm. och eh, också. Drar igång det mönstret. Hos henne. Eh, ja, alltså det är väldigt och många som undrar över Esters mönster. Eh, väldigt, väldigt få undrar varför beter sig de här två Olof och Hugo på det här sättet. Mm. Alltså, varmt och kallt, fram och tillbaks, otydlighet, feghet kan man väl säga. Eh, varför gör han I mean... det? Ja, jag har nu skrivit 600 sidor om mm. det här, ägnat fyra och ett halvt år mm. tror jag det är minst åt det. Och kan inte säga att jag riktigt förstår det. Jag kan se psykologiska tendenser, me mekanismer när jag skriver om dem och förstå på något sätt i delarna vad de gör just i den där scenen. Men i stort hela fattar jag inte vad man får ut av den här situationen. Man brukar relation. prata i psykologin om vinster. Det finns alltid i alla möjliga och omöjliga beteendevinster. Annars ska man inte fortsätta. Nej, men Det är jag helt med på. Jag förstår liksom inte heller. Det verkar så besvärligt. Och de bedrar sina kvinnor, då, sina andra kvinnor. De bedrar även äster. De ljuger, de måste hålla på att trixa. Det leder ju ingenstans. De vill ingenting med det. Och det här är otroligt vanligt. Och de kan leva, De lever en det som är. Som I det här fallet så lever han i hemlighet och smusslar och ljuger. Och aldrig, han kan aldrig vara riktigt trygg. heller någonstans. Nej, det är ju verkligen. Det, det är mycket märkligt att, att vilja vara kvar i det. Mm. Och Även om de försöker dra sig ur så är de tillbaka där hela tiden och... Skrapa lite och dra lite om hon, om hon drar sig undan. Så att, det är svårt att förstå vad, vad lockelsen är, men jag försöker ju utröna det. Mm. i, i Olof-boken här. Men alla, Det är mycket mer som sagt fokus på Ester, mm. och det är intressant. för att... Kvinnan är ju också dissekerad mycket mer i, som offer. Eller, och Är hon inte offer så blir hon en, ofta en person som är ganska negativt beskriven. Det, om man tittar på Ester, så är det ju väninnorna runt omkring också det, det, som ger olika råd. Och hon vänder ju sig till den som ger det mm. råd hon behöver. Mm. Och till slut blir man helt tokig på Ester. Mm. Han kommer inte lämna sin fru. Ja. Och Till slut kommer det till en punkt och den punkten är så intressant det är nästan oerhört härligt för läsaren, men den kommer till slut. Mm. Och det vet man ju någonstans, mm. att det kommer alltid en sån punkt. Ja, och det är ju en välsignelse att den här ja. punkten kommer ja. för människor. Ja, nej, men visst är, det, visst är man frustrerad på henne när hon efter sommaren en gång till mm. hör av sig för att se, hon tänker att han vill nog inte det här egentligen. Alltså det är, ju, det är ju helt fel beteende, så ska man inte göra. för att, Man skadar ni, sig själv. Ja, det är ju jättedumt och... Eftersom hon borde ha lärt sig det här laget att han, att han är slirig och ambivalent. Och det hjälper inte att han kommer dit, för då, kom, då dras det mattan undan direkt i alla fall. Men hon hoppas, och hon går på statistik hon tänker: Han kan ju inte vilja sitta här år efter år med mig om han inte vill något mer. Det är för henne otroligt ologiskt. Mm. Så att hoppet gör att tänk om, hon, tänk, om han, tänk om han ändå skiljer sig, så finns hon inte där. Mm. Och detta är att människor hålls kvar i decennier ibland i sådana här relationer på grund av detta. det Finns det en vinst? från Esters sida att det är så här dramatiskt fram och tillbaka? och att ett vanligt relation, om de nu började leva tillsammans, skulle hon inte stå ut med? Eh, men Det tänker jag i alla fall att hon skulle. Eh, vinsten är ju, Jämfört med det, liksom det tomma, tråkiga livet, som är utan någon partner mm. alls Då föredrar hon den här bergochdalbanan med mm. eufori och lidande. Det gör hon en klar kalkyl. det okay, det är bättre än det här tomma andra. Men hon vill definitivt ha den där harmoniska relationen. Mm. Så är det skrivet i alla fall. Sen Vad man läser in det är, är en annan sak. Men... Och Sen gäller det ju: och Jag vet att du har fått frågan, men jag tycker det var intressant att du lever nu i en relation. Eh, och då är frågan: ska du skriva om toppar och dalar och slitningar och maktspel i en, i en längre relation? Ja, nej, jag, jag tycker inte det. Det är så jätteintressant. Nej. egentligen. Jag tycker, jag tycker, De här fenomenen som jag har skildrat är för mig jättespännande att undersöka. Ja. Och jag har tänkt mycket på dem. Och de, är, de är djupt allmängiltiga. Och det är kanske de här slitningarna i relationen också om, om sådana också. Det har man ju sett mycket i i för sig på mm. film och i böcker. Men, men jag går inte riktigt igång på det. som Tror du är inte som Strindberg och kan skriva Dödsdansen 2015–2016? Äh, då, måste, då måste det vara nåt speciellt. Något, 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 giltigt fenomen som jag ser där finns någonting att ta i. Mm. Dessutom tycker inte jag det är så mycket slitning alla gånger. Så det är ganska underbart med en harmonisk relation. Vad mm. ja, bra att höra. Men de boken, böckerna väcker så mycket tankar jag, jag tycker de är jättebra. Och jag hoppas. Jag vet att du har sagt att du ska, ska lämna Ester nu. Jag hoppas att hon kommer tillbaka faktiskt. Det finns <laughs> säkert andra grejer hon kommer att hitta på. <laughs> Tack så mycket. Tack, Lena Andersson.